En gymnasieskola. Ett prov. Ett schema. Att ta studenten. Att ta studenten. En gymnasieskola. Ett schema. Ett prov. En gymnasieskola. Ett prov. Ett schema. Att ta studenten. Efter grundskolan går eleverna till gymnasieskolan. Heidi hade 3 timmar långt prov igår. Jag hoppas hon klarar det. Enligt mitt nya schema har jag matematik första timmen idag.
Anna har tagit studenten, så därför kan hon börja på universitetet nästa år. Ett prov. Att ta studenten. En gymnasieskola. Ett schema. En lärobok. Läxor. En skoluniform. Läxor. En lärobok. En skoluniform. En lärobok. Läxor. En skoluniform. Vi måste läsa 10 sidor i vår lärobok i samhällskunskap. Jag får många läxor i matte. Jag behöver ungefär en timme varje kväll för dem. På vissa skolor bär eleverna en skoluniform istället för sina privata kläder. En lektion. Att klara. Att plugga. Att plugga. Att klara. En lektion. En lektion. Att klara. Att plugga.
Caroline har en lektion fysik varje tisdag eftermiddag. För att klara det här provet måste man svara rätt på 60% av frågorna. Susanne pluggar inte tillräckligt. Hon kanske måste gå om femte året. Att plugga. En skoluniform. Läxor. En lärobok. Att klara. En lektion. Att ta studenten. Läxor. En advokat. De lyckades skjuta en gås i luften. Flera gånger i veckan skickar jag mejl till våra nya medlemmar. Att konvertera. Jag känner mig trött. Samhällsservice. En saga.
En enkling. En kyrka. Ett rör. En skolmatsal. En instruktion. Ett internat. En instruktion. En skolmatsal. Ett internat. En skolmatsal. En instruktion. Ett internat. Skolmatsalen säljer endast hälsosam mat nu. Läs instruktionerna innan du gör uppgifterna. Vissa elever bor hela skolåret på ett internat. Ett internat. En skolmatsal. En instruktion. Obligatorisk. Att bli underkänd. Obligatorisk. Att bli underkänd. Ett betyg. Obligatorisk.
ett betyg. Att bli underkänd. Alla elever ska gå på matematikundervisningen. Den är obligatorisk. Ett bra betyg från lärarna är viktigt för slutbetyget. Min mamma kommer att bli arg eftersom jag blev underkänd på kemiprovet. Att lära sig. Att delta. Att skriva av. Att lära sig. Att delta. Att skriva av. Att lära sig. Att delta. Att skriva av. På gymnasiet bör eleverna lära sig att studera självständigt. I vissa skolor måste eleverna delta i religionsundervisning.
Han hade inte lärt sig något inför provet. Därför skrev han av svaren från sin granne. Att skriva av. Ett betyg. Att delta. Obligatorisk. Att bli underkänd. Att lära sig. Att sitta uppflugen. En frukt. Och hellre till Skåne. Något liknande. En tjänst. Att byta.
I somras hade vi 32 grader en dag. Det här är min sambo. Programmerare sitter mycket vid datorn. Frisk. Jag tycker om de stora klassiska kompositörerna. Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Är du lycklig med henne? Att sova. Ärlig. En kusin. Ett knä. I påskas var vi i Riksgränsen. Sann. Att jobba. Jag jobbar. Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Är du lycklig med henne?